När du skriver en roman känner du ibland att tänka som filmregissör. Och vad menar jag med det? Det ska jag snart förklara. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi! Ofta när jag läser romanförfattare och de skriver till exempel ett rum så känns det som att det finns bara ett sätt att beskriva ett rum eller göra en miljöbeskrivning. Nämligen beskriva vilka som är där, hur rummet ser ut, vilket avstånd alla har till varandra och så kör man. Men det blir mycket mer intressant om när du gör en beskrivning av någonting tänker att du beskriver det hela som om du har en kamera. Till exempel om du ska beskriva några som sitter i ett rum så kan du använda dig av tekniken att börja i en enda av rummet och beskriva det och låt beskrivandet flytta sig genom rummet. Det betyder att du låter läsaren upptäcka rummet undan för undan precis som du panorerar med en kamera. Du kan också använda dig av den här så att säga, filmkamera-tekniken genom att göra det som filmregissörer ofta gör, särskilt i spännande filmer, att man gör en ett jump shot, nämligen man skrämmer läsaren. Och så kan du jobba som författare också. Till exempel om en protagonist är i ett rum och den här personen är jagad av någon, men det är ingen mer i rummet. Och det kanske är så att det är olika hål i väggen. Det blir mycket mer läskigt om du låter kameran panorera från hål till hål, från spricka till spricka och plötsligt i den sista sprickan så dyker ett ansikte upp. Då kommer du åstadkomma någonting mer i läsaren än att bara beskriva det rakt upp och ner och säga att det här är jätteläskigt och den här personen är jättehemsk. Med den här tekniken kommer läsaren bli skrämd, känna känslor på ett helt annat sätt. Du kan också använda dig av den här tekniken om du ska beskriva någonting från ovan-perspektiv. Till exempel om du ska beskriva en stad, ta kameran ovanför staden och låt kameran leta sig fram bit för bit så att du beskriver staden, kanske utifrån en allvetande berättare eller utifrån pr protagonisten. Då får läsaren uppleva staden samtidigt som berättaren. För det är ju det som det här åstadkommer. När du jobbar med berättandet som en kamera så låter du läsaren vara med i samma moment som protagonisten och upplever allting i fas med protagonisten. Om protagonisten ska gå in i ett hus, ett tomt hus kanske, och gå från rum till rum då kan du skriva Hon gick från rum till rum men ingen var där. Men du kan ju också låta oss vara med under promenaden genom de här rummen och låta oss få se det hela medan protagonisten ser det. Alltså vara i fas, varken ligga efter eller ligga före. Och det skapar en kittlande närvaro när läsaren inte vet mer än protagonisten och när protagonisten inte vet mer än läsaren. Vi följer bara med, vi är ett med berättelsen. Nu ska du få göra en övning för att själv testa det här. Jag gör en beskrivning av ett rum, en situation. Din uppgift blir att använda dig av kameran som berättare och panorera över rummet och låta oss uppleva rummet bit för bit. Vi satt där framför tvn, pappa och mamma och deras kompisar och hunden. Det var ingen bra stämning. Ja, då har du fått pröva på att tänka som en kamera eller som en filmregissör eller som en som har en kamera eller en författare som är en kamera i sitt tänkande. Det här kommer att utveckla dig mycket som romanförfattare. Lycka till med romanen!